när en morgon lägger tillbaks vad den tog och la tillbaks, då förstod den att vad den vän med sig själv hade den ordning på sina tankar i ett själv. Då visste den vad den sa att den var. Och då förstod vi väl vilka vi själva var, utan att skälla på oss själva, så att andra fick känna att de var sämre i sina kval. Det är nu man kan känna utan att skämmas för sig själv att vi andra också tålde väl att berätta någonting. Vi visste mer och säkert och bundet till oss själva också. Men då har vi också en dag i dag att gå vidare med. Känna i flyktiga vänner hur de själva får fred när de själva går och vet vad alltid var. Alltiden var den vän vi upplever inom, genom, omkring oss själva, men vi lever inte i tiden heller. Det är då vi får tiden att gå i en upplevelse som kändes för svår ett tag, men till slut blev en fred. Vi gavs tillbaka. Och då kan vi känna oss mera vredgade idag, när vi får känna, utan att skämmas, hur ett liv gav sin frid till alla oss vänner som förstod att hur vi än skämmer om oss själva, så gick där ingen och dog för att vi varit lite underligare än vi tänkt från start. Men så visste vi väl lite underfundigare hur vi blänkte tillsammans i ett tal där alla förstod sig själv och sina olika förvåningar om hur det tänkte själv. Och när man får freden tillsammans idag, ja, då går vi där och längtar efter tider i fred. Och vad vet jag? Det här du, Claes, har vi andar att försvara även i dig, så att du också håller ordning i tanken under tiden vi sitter och svamlar genom dig. Sen kan du vara vän, för nu har vi alla att vara vänner med här, så vi känner oss alla som vänner. En helande atmosfär och en helande värld får vi freden idag. Jag sannar mina ord, det här blev en bra dag.